ska vara mer... Hej. Han... Det är så jävla allvarligt. Det kommer den där dolda budskapen. Det är faktiskt chokladglass på sina... Men jag var helt borta, fast bara en vecka. Som skriker det är död. Ni behöver få tjäna kläder. Fy fan vad äcklig stil. Tjäna pengar på en moserbil. För det är ju sånt som säljer. Det är sånt som Svensson säljer. Jävla mördar ni vill se död. Det är så ni tjänar ett av mina bröd. Katastrofen, attentat i Hannover. Pengarna flödar upp, sjukdomar dödar. Finns det några känslor kvar? Så som alla vi andra har. Är det sånt ni gillar här? Någon tar livet av en pensionär. Jävla mörker.